Wow, fan vad kul. Ska för en gångs skull lämna ifrån mig den här. Så ibland känns det som att den sitter klistrad i mina händer. Ah, wow! Jag måste bara titta ut och ta in er och rummet lite grann. Och liksom känna lite på hur rösten, om den ska hålla eller bära eller brista i den här micken. Ja, stark på riktigt är något som genomsyrar väldigt mycket av det jag håller på med just nu. Men vi ska börja med hösten 2014, då jag vaknar upp med ont i öronen, jag känner mig febrig, jag känner att jag får ringa till vårdcentralen, till min husläkare, kanske få lite penicillin, har ganska mycket på jobbet, så ni vet man försöker förekomma den där sjukdomen som är runt hörnet. Man har lite mycket att göra, så man tänker att om jag bara kan få ta lite Alvedon innan, eller om jag kan få lite penicillin innan det här bryter ut, så kan jag köra på sen. Jag kommer in på vårdcentralen, inte barnavårdcentralen, den har jag varit på många gånger, men vårdcentralen, träffar min husläkare. Han sätter mig på en brits, kollar mina öron, kollar lite hals också. Och sen sätter han sig vid sitt skrivbord och så säger han: nej Louise, det är inget fel på dina öron, det är ingen öroninflammation, du är helt frisk. Okej, men alltså det här är lite svettigt för jag mår ju dåligt, jag känner att jag håller på att bli sjuk, jag känner hur det känns när en öroninflammation är begynnande, jag känner att något är fel i kroppen. Ja, jag försöker ifrågasätta det där lite, men kommer inte så långt. Han frågar, nästa fråga, så säger han: vad jobbar du med? Ja, jag jobbar med, alltså lite irriterad. Jag vill egentligen ha mitt penicillin. Men ja, jag jobbar med kommunikation och marknadsföring. Jag jobbar med PR. Ja, okej, ja. Pratar lite om det på ett ganska konstigt sätt. Och så säger han: jobbar du mycket? Är det mycket på jobbet? Men det är PR, det är fullt upp liksom. Känner att jag är irriterad, jag liksom tycker att han är lite liksom off topic. Men i alla fall, vi pratade lite om det där och helt plötsligt så säger han till mig så här: vet du vad Louise, jag kommer sjukskriva dig nu 2 veckor. Jag tror att du behöver vila. Ja. Okej, nej men det går ju absolut inte. Alltså sjukskriva mig, alltså, ja, det är fullt upp och jag har mycket på jobbet. Men alltså, jag har en resa till San Francisco nästa vecka. Den kan jag absolut inte ställa in. Jag ska nu sen till ett möte när jag sitter här med dig. Alltså det kommer aldrig gå. Jag kan inte vara borta från jobbet. Det här tåket. Jag går därifrån i alla fall, och jag kommer komma tillbaka till vad som hände efter jag gick därifrån. Men först kommer jag ta er igenom lite kring den här resan då. Hoppade av gymnasiet, har absolut ingen studentmössa som ligger på vinden och dammar. Jag har inga diplom, jag har inga bevis på någon slags studier i nästan någon form, utan ja, jag kom till 2:an i gymnasiet första terminen, sen hoppade jag av. Men idag så driver jag 2 jättehäftiga gym. Så jag kommer att, det kommer handla om när livet ändrar kurs och den där vägen som man tror att man verkligen måste gå för att funka i det här samhället. När den börjar liksom kännas lite, skava lite. Den känns inte så där rak och spikrak, utan den börjar ändra form och riktning. Men lite bakgrund då, Meja, jag är född och uppvuxen på Södermalm i Stockholm, 80-talet. Hela tidiga 80-talet så gick jag i skola, bodde, levde på Söder. Det var alltså en tid då man som låginkomsttagare, medelinkomsttagare kunde bo på Södermalm. Fortfarande.
Jag bodde i en stor lägenhet tillsammans med min ensamstående mamma som sitter här, som tvingade sig med idag. Vilket hon såklart fick. Ensam brun var jag också. Troligtvis på hela Södermalm runt 82, 83, 87, 89, 95 och så vidare. Så hela min uppväxt handlade om att det var lite svårt att hitta någon att spegla sig i. Det var ingen som såg ut som jag. Ingen som hade liknande bakgrund. Med det här mellanförskapet att ha en fot i någon slags väldigt vitt samhälle och en i någon annan värld där man liksom inte riktigt känner att man heller hör hemma. Det ledde till någon slags axlande av att bli klassens clown. Jag tror att det hade med det där att göra, att jag inte kände att jag hörde hemma någonstans. Jag hade liksom ingen riktig... det var någonting som skavde med att vara sådär lite off hela tiden. Jag tyckte att det bästa sättet var ju att liksom skämta bort saker, bjussa på sig själv så mycket som det gick, få andra om och bra, spexa när tillfället gavs, vara etta på bollen hela tiden. Något slags överkompenserande. Jag duger nog troligtvis inte som jag är utan att lägga på massa exotiska inslag. Jag ville ändå få med det här i det här sammanhanget. Jag är inbjuden av GANT. Det känns flott. Modeintresset växte fram väldigt tidigt. Jag vill liksom ändå få med att det är någonting som jag har varit och nosat på sedan jag var liksom 6. När jag höll på med botaniserade i mammas garderob med för stora klackskor och pälsjackor och körde någon catwalk i vardagsrummet och byggde mina egna modetidningar som jag sålde till mormor och så vidare. Det har liksom legat till grund för massa val jag har gjort och beslut jag har tagit, jobb jag har valt och världar jag har sökt mig till. Det här intresset för något slags visuell, kreativ, för mig har varit viktigt med någon slags något slags färgsprakande extra som jag trodde att modebranschen skulle vara. Kanske inte riktigt så det såg ut när jag väl klev in på besök. 1999, då blev jag gravid och födde min första dotter Mary när jag var 20 år. Det var också lite kanske sådär att ta en detour från den där vägen som var förbestämd. Igen då kanske mamma som sitter där var väl inte så jätteglad när det annonserades. Det i sig blev någon slags drivkraft och någon slags motor. Och motivation för mig under hela 2000-talet. På något sätt att visa folk att det går ändå. Att jag vägrade bli den här Jerry Springer-gästen som alla skulle tro inte kunde göra någonting, som bara satt hemma med det här lilla barnet och som det var synd om. Och jag ville visa på något sätt världen att det går ändå. Det går att göra karriär, det går att ta sig an saker, det går att hålla drömmar vid liv. Och det ni tror om mig nu, att jag kommer vara med i Unga Mammor Danmark nästa säsong. Nej, jag vägrar. Det kommer inte ske. Så på något sätt, trots att jag var den här unga mamman och var verkligen ett barn som fick barn, så var det någon slags fana som jag ville hålla högt och som jag lät vara en drivkraft och motivator på något sätt. Ja, och det ska jag också säga att medan jag satt hemma och vabbade snorigt barn, då var ju mina kompisar ute på tågluffar och
Mina tjejkompisar gjorde tjejlumpen i Paris där de satt på plåttak och rökte galoas med röda läppar och tågluffade och åkte omkring i den indonesiska övärlden. Som sagt, det gjorde inte jag. Absolut inte. Men det som jag gjorde då var att jag började fundera på hur kan jag ta mig ut, hur ska jag kunna jobba, hur ska mitt liv se ut, vart kan jag söka mig med det här modintresset och så vidare. Så när jag på något sätt hade börjat redan söka mig till mitt, det som skulle komma att bli mitt första riktiga jobb, som var inspirerande, roligt och inte alls sitta i kassan på Konsum. Ja, då kom de hem och fick göra precis det. Söka jobb på café, lite komvux här, ha lite ångest där. Vad skulle det bli av mig där? Så vi hade ju ungefär liksom lite liknande tankar och känslor, men var på helt olika platser. Ja, och jag fick det där första riktiga jobbet. På Patrickson Communication, en PR-byrå som jobbade med uteslutande modevarumärken. Som skulle bli början på den här PR-svängen som jag sen befann mig i mellan 2002 och 2015. Ja, det var en helt ny värld. Fullkomligt. Där lät allting så här hela dagarna. Och jag kom in med mina färgglada Jordans. Att man konstiga basketlinnen under den där perioden, du vet. Och jag var på intervju där och träffade grundaren Lena Patriksson med någon konstig kreation och bandana, och det var allt möjligt tokigt. Och hörde bara alla de här tjusiga donnerna, Östermalmsdonnerna, långa, smala, tjusiga kreationer. Så jag kände liksom, wow, det här var ju liksom något helt nytt. Men oerhört spännande. Och fantastiska kollegor visade sig bli goda vänner och så vidare. Men hur som helst. Det som jag lärde mig på Patriksson, det var verkligen min första riktiga skola. Jag hade ingen utbildning, men det här blev min första riktiga utbildning. Strängt, noggrant. Vikten av detaljer, att det är oftast de som räknas när man ska skapa, bygga, göra. Aldrig lämna någonting åt slumpen. Ge 100% i service hela tiden, around the clock, dygnet runt. Alltid vara redo att kliva in och lösa problem. Alltid hjälpa till. Ja, essensen av den här typen av PR kan man säga, lärde jag mig på Patriksson. Sen började jag jobba på en annan byrå, en helt annan byrå. Det var ett gäng grabbar från Handels, ganska elitistiska, som rörde sig i klubbvärlden. De var liksom den tidens hipsters. Hipsters fanns inte då, men hade det funnits så var de. De arrangerade klubbar, Vegas, G-klubben. De var experter på populärkultur. Oerhört såklart spännande tyckte jag, eftersom jag alltid hade varit superintresserad av just den världen. Det jag skulle göra där, det var att öppna upp ett showroom, alltså ett ställe där man lånar ut kläder till olika plåtningar, stylister och så vidare. Det jag hade gjort på Patriksson innan. De hade bara kontaktytor med musikbransch, dryckesvärlden, ja, nöjesvärlden, och ville kliva in på modesegmentet. Så jag öppnade upp deras showroom. De hade en kund och det var Diesel. Diesel var det där coola märket som på 90-talet gjorde flashiga kampanjer som några av våra mest kreativa svenskar var med och skapade. Och Jung var med på ett hörn där i den mixen. Gjorde massa coola fester. Men de visste såklart ingenting om hur de skulle hantera kläder. Och nu ville Diesel bli lite bättre på att attrahera en coolare, yngre publik. Diesel var efter ett tag ganska okult. Hur som helst, började med Diesel och ett år senare då hade vi Adidas, Peak Performance, Tiger, lite olika varumärken. Så jag kände att mitt jobb är gjort här.
De hade fått vad de ville ha. De hade fått ett fungerande showroom. De hade byggt upp en kundstock och de hade nu ytterligare ett ben i sin verksamhet som de kunde fortsätta att utveckla. Så jag tog mitt pick och pack, min dator, satte mig i min lägenhet på Folkungagatan, skaffade mig en logga. Och blev mitt enmansföretag, min enmansbyrå. Jag gjorde lite strögrejer, små saker som höll mig flytande. Det var ganska behagligt tillvaro faktiskt. Det var under en tid då det var ganska dålig lågkonjunktur helt enkelt. Så alla stora byråer, kunder, konton, de hade det ganska tufft. Det var ingen som ville spendera massa miljoner på helt onödiga grejer när vi låg i kris. Så att jag kunde liksom ligga däremellan och göra små saker som inte kostade så mycket. Jag hade bara mig själv att försörja. Barn och så, men inga anställda. Så att jag liksom hittade en väg att surfa på däremellan. Och det gjorde det ganska enkelt för de här kunderna att tycka att det var liksom en billig investering och låta mig göra lite små grejer. Men fan, att inte ha kollegor. Gud vad deppigt. Det är ju de vi träffar typ mer än vår familj. Så att kollegor att stöta och blöta med, att få hjälp av, att rådfråga. Det kände jag att jag saknade. Så jag tog min lilla frilanslåda till ett skrivbord och satte mig på AVB, en annan byrå, World Beneath. Och där hade jag både kollegor och kaffekokare och gratis wifi och allt vad det nu var. Och möjlighet att liksom samtala med folk, att snacka, att utbyta idéer, utbyta erfarenheter och jobba med massa kunder som jag inte hade kunnat få jobba med själv. Ja, men det där var ju frilanslivet. Jag kände en anställning vore skönt. Så när jag fick frågan från Gina Tricot om jag ville starta upp deras Stockholmskontor, deras presskontor som jag tror är... Det är ingen Alexandra här som jag jobbat med som jobbar på GANT nu. Som, ja, jobbade även med mig på Gina Tricot. Men de hade ju, det är ett Boråsföretag. De har ett fantastiskt fint ståtligt glashus precis vid tågstationen i Borås. Men de kände att fan, om vi ska vara lite aktuella och ha örat mot gatan, då måste vi vara i huvudstaden. Så man öppnade på Mäster Samuelsgatan ett presskontor. Jag drog igång det 3 månader in. Jag är ju gravid. Ja, det var ju kul när man precis har landat ett nytt jobb. Ja, så är det ju ibland apropå det där med att vägen kan vara lite krokig och sådär. Att det inte alltid blir som man har tänkt. Så jag åker till Borås, knackar på hos marknadsdirektören. Går in på hans flotta kontor, det är även sonen i familjen, det är ett familjeföretag. Ja, hej hej. Okej. Du ville... Vad var det nu då? Nu är det så här att... jag kommer nog inte vara kvar mer än 6 månader nu då. För att det blev lite tokigt kan man säga. Kul, ja absolut. Men, ja. Så att... tack för mig! Och då hade man ju satsat jättemycket på att jag skulle driva det där och liksom, det skulle rekryteras folk och det skulle vara en jättesatsning. Men... ja, så är det ibland. Och det där var ju viktigare för mig då, med den där graviditeten. Så det var bara att jag moonwalkade ut från det där kontoret lite. Ja, då skyndar jag mig tillbaka till Stockholm nu då, va? Ja. Alltså jag kände mig ganska inte så populär och det var ett ganska stelt möte. Jag födde barn, jag är hemma, mammaledig. Under den här mammaledigheten får jag ett samtal från en kvinna i Holland. Hon säger så här, hej Louise, jag ringer från det här stora företaget. Vi har en tjänst ledig och jag har fått dig rekommenderad. Är du intresserad av att komma på intervju? Okej, klipp i filmen. Jag skriker rätt ut i 40, 50, 60 sekunder. Rakt ut, nästan något slags guttural skrik när jag har lagt på. Nike, my god! Va? Nej, det kan inte vara möjligt. Det här är liksom för bra för att vara sant. Det här är min dröm. Det här är liksom, det här varumärket.
har jag levt med sen jag var så här liten. Alltså jag har kvar mina första Nikes, jag har bilder på mig själv när jag står och posar i någon blå Nike hoodie, och redan då är jag liksom medveten om på något konstigt sätt att det här är min favorittröja. Alltså det var så mycket med det där varumärket, med den där swooshen. Alltså att då bli headhuntad, som jag faktiskt blev, det var en no-brainer, det var bara absolut, ska jag tänka på det. Ja, ska se intervju, vilket datum föreslår du? Ja, ska jag kolla kalendern. Ja. Så det jag gör är att jag sätter mig på ett plan till Holland. Min ettåring har precis fyllt ett, det här är typ helgen efter, jag lämnar henne till hennes pappa. Amma fortfarande lite, tänker att jag ska sluta med det. Det är ju en process. Men kommer till Nikes headquarter i, utanför Amsterdam. Det är 3 dagar, introkurs, intro, teamwork, teamplay. Alla som ska börja jobba på Nike runt om i Europa samlas för de här 3 dagarna. Det är ett onboarding-program. Vi ska få lära oss kärnvärden, kulturen, hur man jobbar, vad det är för ett slags företag vi har kommit till. Det är svindlande. Ja, förutom det att varje sekund som det är, så fort det blir bensträckare, fruktstund, lunchpaus, bensträckare, fruktstund, oj jag måste springa på toaletten, då kommer jag in på närmsta toalett. Ställer jag handmjölkar mina amningsbröst i handfatet och håller på att svimma, för snart får jag mjölkstockning. Så mellan de här mötena så drog jag på toaletter runt om i hela den här gigantiska byggnaden och pumpade mina pattar för att jag höll på att brinna upp. Hade lite svårt att fokusera på vad som sades de här dagarna. Och när jag kom tillbaka till mitt fina, flotta hotell, allt var väldigt flott, inne i centrala Amsterdam, då sprang jag direkt in i duschen. Varje natt stod jag nästan sovandes och spolade mina bröst mjuka på något sätt för att bli av med den begynnande mjölkstockningen, som givetvis på planet hem var ett faktum. Och ungefär så som det där var, så skulle vårt förhållande, mitt och Nikes, fortsätta. Jag alltid tillgänglig, alltid redo, alltid konstant där, men i hemlighet gråta lite runt hörnet. Precis så där som jag stod och grät i duschen. Ja. Och för att prata lite mer om Nike och Swoosh Life, Sofia sitter här som jag jobbat med på Nike. Du vet ju det begreppet, va? Exakt. Det är liksom något förhärligande, exotifierande liksom, begrepp. Om man jobbar på Nike, man är överallt hela tiden. Man är med om fantastiska grejer, träffar fantastiska atleter. Och det kan se ut lite så här. Ja, det är lite hotellrum och där kommer man och så är det massa prylar och kanske ett par nya skor. Zlatan kommer tillbaka till Sverige med några teammates från PSG och ska göra någon vänskapsmatch på Söderstadion. Jag är på plats med ett gäng journalister som ska få lite tid med Zlatan och några franska spelare. Var tvungen att ta den bilden och instagramma den. Åker till Berlin, träffar Alison Felix, en fantastisk atlet, friidrottare. Hon lanserar en ny löparsko, jag är där med en massa journalister. Cristiano Ronaldo, även han ska givetvis ha en egen sko, såklart. På något stort slott utanför någonstans, Barcelona, vet inte, men har inget riktigt minne av det här. Men jag står där väldigt nära i alla fall, har med mig ett gäng journalister som ska få träffa Ronaldo, göra intervjuer, in och ut. PSG igen. I Paris, står framför PSG-bussen, jag har ingen aning om vad som hände där egentligen. Men det är en bra bild. Jag vet inte om vi skulle... Tyvärr, ingen aning. Jag bodde på ett riktigt flott hotell, det vet jag. För jag tittade på notan en gång och tänkte, helvete, det är halva min månadslön.
Men jag valde på det hotellet någonting eftersom jag kom in på natten efter massa jobb. Försökte sova 3 timmar, kunde inte sova för jag var så uppe i varv. Upp igen, skittidigt, för att kliva på nästa arbetsdag. Ja, en av väldigt många flygplansselfies. En av väldigt många utsikt från häftigt hotell. Barcelona, igen. Men här, ett litet annat, lite svårt att se, men här är jag i Portland, Oregon, på Nikes World Headquarters. Alltså stora, mäktiga Nike Campus i USA. Dit väldigt få ens employees kommer. Jag skulle ta dit journalister, vi kommer inte ihåg riktigt vad det var. Det var någon innovationsvecka. Hela världen var där. Och det var fantastiskt, givetvis. Alla stora atleter, alla proffs har någon gång, mer eller mindre, varit på Nike i USA för att utveckla produkter, vara med i deras innovativa labb, helt enkelt. Så att, ja, ytterligare en så här dröm. Men problemet var ju bara att det var en 3 dagars resa till andra sidan av jorden. Jag hade en familj hemma, jag kom från en jetlag som jag inte hade blivit av med. Kliv på någon slags ny jetlag och skulle njuta av det här magiska ögonblicket. För att försöka planera på vägen hem nästa resa och nästa projekt. Och jobba i kapp sen också alla de här hundratals milen och det som man inte hinner med när man är ute och flänger. Så att, ja, jag vet inte, det var någonting skavande med den där resan ändå, även om det var jävligt mäktigt. Hollands nationalarena hade någonting att göra med, träffade bröderna Boateng, kan man fotboll så vet man lite om vilka de är. Fantastiskt, men minns nästan ingenting av den resan heller. Här, Camp Nou, okay, getting ready for tomorrow's game. Inget minne av att jag har knappt varit på Camp Nou. Men jag har varit där, suttit troligtvis längst fram och kollat på någon fantastisk fotbollsmatch som jag tyvärr inte minns. Måste ändå avsluta. Man får ju med sig lite fina grejer ändå från så här resor. Ja, ni ser. Finally! The most epic picture I will ever come across in my entire life. Not to talk about the actual moment. Någon stor kampanj med Zlatan. Det där med journalister. Minns inte riktigt innehållet mer än att jag har en jävligt mäktig bild på oss. Så det där var ju föranledningen till kraschen som kom att bli en riktig mardröm. Alltså, nu klipper vi lite här i filmen igen, för nu är vi tillbaka när jag kommer gåendes från Barnängens vårdcentral. Istället för penicillin har jag fått med mig ett sjukintyg som jag ska skicka till Försäkringskassan. Och det står så här. Diagnos, utmattningssyndrom, sjukdomsförlopp, tilltagande ångest med tryck över bröstet, ansiktssmärta, domningar, ringande öron. Även sömnproblem, koncentrationssvårigheter och minnesrubbningar. Rekommendation, vila i hemmet. Planerad behandling, rehabilitering via biopsykosociala teamet Södermalm. Annan åtgärd, meditation. Ja, okej. Okay. Hade såklart i början ganska svårt att acceptera att så här såg det ut. Det här var liksom det jag hade gått omkring med i alldeles för många månader. Så de första 3 veckorna då var jag helt sänglingades, utslagen. Jag sov, jag grät, jag sov, jag grät, jag sov, jag grät. Min man tog hand om vårt minsta barn. Totalt förvirrad. Och totalt, jag kände mig skamsen, jag ville inte gå utanför dörren. Jag kände att jag totalt misslyckats. Jag har liksom inte klarat av det som alla andra normala människor klarar av. Det var verkligen en mardröm. Sen blev det terapi via jobbförsäkring och så blev det, jag blev ordinerad träning ganska tidigt. Jag gick en meditationskurs på Rosenlunds sjukhus. Fantastiskt ändå vad Sverige hjälper oss med. Att vi får de här grejerna där saker inte riktigt funkar. De flesta av oss i alla fall. Och sen så var det där att acceptera att det här var, som jag sa, att det här var liksom min situation. Att det som jag hade trott om mig själv, min bild av mig själv, idén om jaget, vad man klarar av, inte klarar av. Det hade totalt liksom luckrats upp, fallerat på något sätt. Det var det tuffaste. Men träningen, det blev min livlina. Det här var liksom vägen tillbaks. Jag började
Hade alltid tränat, men nu börjar jag liksom se det som medicin. Som faktiskt läkarna redan då ordinerade. Så att Anders Hansen, som har varit här och talat innan, är ju verkligen inne på någonting riktigt, riktigt stort. Så att röra på sig, ja, det ger ju endorfiner. Och det i sig ger ju någon slags respit för en sönderstressad hjärna. Bättre sömn, bättre rutiner, man äter när man är hungrig, inte när man hinner. Man sover för att kroppen säger att den är trött och så vidare. Helt plötsligt så börjar jag komma in i ett mer naturligt lunk. Och sen är det här då, den här sporten som jag håller på med, brasiliansk jiu-jitsu. Ja, det är verkligen en prisvärd terapi, kan jag säga till alla här inne, om man känner sig sugen att testa. Funkar för alla åldrar. Inte för att jag säger att ni är lite äldre, men ja, ni fattar. Ja, det var liksom, helt plötsligt hade jag tid att liksom förkovra mig lite mer i den här sporten som jag hade kommit att bli väldigt kär i runt 2008. Jag hade tävlat lite och tränat lite, men jag fick liksom inte till det där flödet. Jag ville liksom få in mer av brasiliansk jiu-jitsu. Så resan tillbaks handlade mycket om att försöka lägga tid på det, försöka träna och andas och göra det man ska prioritera när man är i det läget jag var. Och de här 2 veckorna som han sa från början, det blev ungefär 1 år. 10 månader lite drygt var jag sjukskriven. Och vägen tillbaks handlade verkligen om att fundera på vad fan jag höll på med och brottas lite med den där krisen. Så här kan det se ut när man brottas eller går match. Här från en sekvens i en match som är jättegammal, för massa år sedan. Jag hade blått bälte, idag har jag brunt. Men vad jag vill säga med den här är att det är någonting med att tävla som har att göra med att övervinna rädsla. Att stå och vara så här sjukt nervös och man känner att liksom, jag går upp i atomer, jag fixar inte det här. Alltså jag kan inte gå upp där. Nej, men jag kan ingenting och jag kan inte göra det där. Jag kanske dör, vem vet, jag kanske, det kommer aldrig gå. Jag måste gå på tå igen och igen. Alltså den här nervositeten som totalt tar över hela ens kropp. Men att sen kliva ut där och göra det man älskar och det man verkligen kan och trivs med, det är fantastiskt. Istället för att inte göra. Så efteråt, oavsett vinst eller förlust, så är det någonting som händer. Man lär sig om sig själv, hur man hanterar den där stressen, den där nervositeten, hur man kommer förbi den, hur man känner på den, går upp i den utan att låta den konsumera dig. Så det har varit liksom vad jag gillar med att faktiskt tävla. Man behöver inte tävla, man kan träna brasiliansk jiu-jitsu och behöver inte tävla en enda gång. Men det har blivit en grej som jag verkligen tycker om, och det handlar om att övervinna rädsla. Jag är fortfarande rädd. Jag tävlade senast i oktober i Barcelona. I augusti i Las Vegas också. Jag är livrädd. Livrädd varenda gång. Men efteråt är det så mäktigt. Och under tiden, det är så kul. Ett litet axplock från fotoalbumet. Här har jag varit runt och tävlat och lyckats ta massa fina medaljer. Som symboliserar väldigt mycket mer än just det där märket i ett hängande halsband. Bilden i mitten, det är ganska nyligen. Då åker jag till Barcelona och tävlar ett master-EM och vinner. Fucking guld, helt sjukt. Jag har precis fött barn då också, jag vet, det är sjukt. Jag känner det nu. Alltså hon är 10... Vad gulliga ni är alltså, men alltså här är hon också, supergullig, och längst bort där äter lite medalj. Hon var 10 månader och jag ville testa, okej, kan jag tävla? Jag är inte i min viktklass som jag brukar vara, jag har inte tränat som jag brukar för ett stort mästerskap. Men jag vill brottas, jag vill känna hur det känns, jag vill göra det ändå. Hur funkar jag i en situation som jag inte är förberedd för, som jag inte har planerat till punkt och pricka, som jag inte har... preppat för, tränat 10-12 pass i veckan för. Hur funkar jag? Hur är min lägsta nivå? Ganska hög.
Och det som var skillnaden, det var att jag hade inte tid att vara nervös. Alltså jag hade en bebis på höften som tog all min uppmärksamhet. Och det händer någonting när man inte fokuserar så mycket på uppgiften. Jag brukar säga att det är det man ska göra, men ibland så kan man faktiskt tänka lite tvärtom. Jag brottades så avslappnat. Alltså, jag tänkte inte på någonting. Jag tänkte inte på henne heller. Det var liksom bara något härligt flow. Helt plötsligt var det av lust, inte av prestation. Helt plötsligt var det bara för att känna hur kroppen känns för att jag får göra det här igen. Och då, ja, då gick det ju vägen. Så ibland kan det vara nyckeln att släppa de där förväntningarna och bara köra. Ja, och släppa förväntningar tar mig ju rast in till att släppa taget. Och det var verkligen en sån här grej som var fruktansvärt komplicerad. Att vara på en plats, krascha, försöka hitta en ny väg och släppa taget om det gamla. Jag ville ha en fot kvar hela tiden. Jag kunde liksom inte släppa taget. Hey, den här världen kan jag, den här branschen kan jag. Ska jag någon annanstans nu? Vad innebär det? Vem kommer jag att bli då? Men jag sprang på ett... Det är inte ett citat. Jag har gjort det till ett citat. Det är alltså en fras i en rapplåt som artisten, rapparen, producenten Marcus Price säger, rappar, sjunger. Halvera din standard, lev dubbelt så bra. Alltså jag vill att ni suger lite på den där. Alltså det är någonting om man tänker på det. Varje gång jag säger den för mig själv eller högt, då är det som att de här orden, de blir bara mer och mer sanna. Jag vet inte vad det betyder för er när ni ser det. Men för mig handlar det om ta bort saker. Bort. Skala av. Allt från kostnader till prylar, till garderober, till kläder. Lägg inte på massa mer jox. Börja säga nej. Nej, jag är ledsen, jag kommer inte fixa det. Du får be någon annan. Nej, jag skulle hemskt gärna vilja, men jag har ett annan grej att stå i. Eller jag måste... Alltså, skala bort, av, ner liksom. Så när man börjar skala bort saker, så var det för mig. När jag började ta bort grejer, då blev min tillvaro plötsligt mycket mer porös. Det var inte det här kompakta, att allting kändes hela tiden som en jakt eller som någon slags... utan helt plötsligt får man lite tid emellan möten, tid emellan... Jag kom hit en kvart tidigt, det har typ aldrig hänt. Och då hinner man ta en kaffe och det blir liksom lite behagligt. Ett ljus kan liksom börja sippra in när det blir lite mer poröst. Jag ska säga att jag jobbar fortfarande på det här. Alltså jag är en ganska framåtlutande person som har lite bråttom, som blir ganska taggad på roliga grejer, som älskar att jobba. Och det är ju en curse and a blessing. Så jag måste liksom bromsa mig själv och hålla i tyglarna och ta lite piano titt som tätt. Ja, så här kände jag mig när jag sen på något sätt, när det blev på nytt födelsen. Och det var när jag tackade ja. Jag fick frågan om att vara med och starta ett gym. Tillsammans med min partner, en investerare. Och det ser ut så här. Första gymmet vi öppnade hösten 2016 på Södermalm, Mariatorget. En del av gymmet ser ut så här. Och det var som att famla i mörkret. Jag kände mig liksom, jag vet inte vad jag är med in på nu. Jag har ingen aning. Jag var skitbra på det jag gjorde förut. Här är jag ingen. Alltså jag är nobody. Och det är det jag menar med att våga släppa taget. Att det är lite problematiskt. Jag ville liksom vara kvar där. Jag visste att jag blev sedd och fick bekräftelse. Och kunde göra grejerna i sömnen. Här borta. Här inne. Ja, jag kunde träna. Jag hade brottats mycket, jag hade tränat mycket, jag hade hållit massa pass. Jag kunde träning och jag utbildade mig sen också till licensierad PT så att jag också hade det på pappret. Men jag var ju van vid mitt gamla liv. Så vi drar igång, jag håller på att bygga varumärke. Vi ska sätta SPR på kartan, gymvärlden. Helt plötsligt ringer en rekryterare och säger så, hej Louise, vill du gå på en intervju i London? Som PR-chef i Skandinavien för Apple. Ja, absolut. Inga problem. Det vill jag gärna. Okej. Okay. Sätt mig på ett plan fram och tillbaka över dagen till London. Gå på den här intervjun med en oerhört märklig, konstig britt.
som tyckte jag var ett UFO. Ja, det var ingen match made direkt och det var ju tur det. Jag fick inte jobbet. Men då har jag tänkt, lite fiffigt, att man kan göra lite både. Man kan ta ett heltidsjobb som PR-chef för Apple, göra gymmet lite vid sidan av. Jag kommer föreslå att jag sitter 2 dagar uppe på loftet, personalloftet på gymmet. Jobbar lite med gymmet därifrån. Samtidigt som jag är lite på rörande fot. Kan absolut jobba en dag från London i månaden, inga problem. Alltså det här är en sjuk människa. En riktigt sjuk människa som försöker få ihop det här. Och det var ju det jag var. Jag var ju sjuk. Det var som ett missbruksbeteende. Jag var liksom totalt uppe i liksom någonting som var helt ohållbart. Och trots att jag hade kraschat och var på väg tillbaka så var det så här jag resonerade. Ja, jag fick inte det där jobbet. Tur var väl det. Men sen satsade jag på att hålla på med gymmet. Men jag kände ändå. Vem är jag egentligen? De ringer från Sonos. Hej Louise! Du, vill du gå på intervju? Vi har ett kontor i Köpenhamn, men du kanske kan jobba därifrån. Och så samma veva väl. Absolut, inga problem. Ja, det fixar jag. Och då sa min sambo faktiskt här. Vet du vad? Nu får du sluta. Nu räcker det. Vi håller på att bygga ett gym här. Tror du att du ska kunna göra något annat samtidigt? Och så vidare. Ja, jag ska ta er med på ett litet besök till det gym som vi öppnade upp för ett år sedan. Vi har gjort 2 gym. Det här är andra. Bara för att få en liten känsla av vad det är för typ av träning vi håller på med utöver brasiliansk jiu-jitsu. Funktionell fysträning, blandning av styrka och kondition. Lite crossfit för den som känner till det. I en väldigt välkomnande, inkluderande, lyxig miljö. Vi är väldigt exklusiva, men vi är absolut inte exkluderande. Så det är ett premiumgym som vi har byggt både på Söder och här inne i stan, ganska nära här. Men det viktiga är inte så mycket hur saker ser ut utan hur bra träningen är och hur folk som tränar mår hos oss. Ja, det här blev en bok. Jag går undan här på slutet, men jag fick frågan för ett år sedan ungefär lite drygt om vi ville sätta in det här gymmet och den här typen av träningen som vi håller på med, brasiliansk jiu-jitsu, funktionell fysträning, och göra en bok och fylla den med vad vi tycker att träning är och vad vi tror träning bör vara. Jag ska läsa lite snabbt. Att vara stark på riktigt, det handlar inte om att lyfta tyngst eller springa snabbast. Det handlar om att bygga upp din kropp så att du kan leva fullt ut. Att få din energi att räcka till jobb, familj och vardag. Dag efter dag, år efter år. Det handlar om att hitta rörelseglädje och en kärlek till din kropp och dess förmåga. Funktionell fysträning inspirerad av kampsport som brasiliansk jiu-jitsu ger styrka, smidighet och uthållighet för det längsta loppet av dem alla, ditt liv. Det resumerar ganska bra. Dels hur vi ser på träning och vad boken innehåller. Och GANT har ju varit såna här fantastiska hjältar här och lagt en liten bok i varje påse här på era stolar. Så att ni kommer få med er ett exemplar av boken när ni går härifrån. Och jag hoppas verkligen att ni ska gilla den och ha användning för den. Och mitt nya kall, det är numera att träna människor, få människor att må bra, må bättre, nå sin fulla potential. Det ser helt annorlunda ut än vad det gjorde för några år sedan. Det var det mest att försöka få bekräftelse från andra. Jag kommer avsluta idag och det här talket med att visa ytterligare en film. Den här gången med lite ljud som jag älskar och som jag tycker liksom summerar och är liksom essensen av där jag befinner mig nu med det jag jobbar med och i den miljön jag är och också förhoppningsvis så som våra medlemmar och de som kommer till oss och tränar känner. Min lite alkohol här, det håller inte på med till vardags. Det här var ett fest tillfälle. Get this one thing clear.
alls vara tråkigt att träna. Tack snälla för att ni kom hit. Så glad.